gå ut. Ja, ska gå ut. Vänta lite. Vänta. Varsågod. Ska gå ut. Ska gå ut. Melker. Ska gå ut. Grisen. Ska gå ut. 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 Varsågod, så går vi. Kom då. Alltid först. Jätteglad. Första promenaden för idag. Är du fortfarande lika glad? Hoppa. Ska gå ut. Ut, ut, ut. Ut, ut, ut. Ut, ut, ut. Kom då. Vill du sitta? Sitt fint. Stanna. Nej, sitta. Varsågod. Och så drar han till busken och kissar. Det är hans första buske där. Ja. Bravo! Melker, kom här. Kom hit. Kom. Duktig kille. Stanna.